Nej. Men så kan vi inte lasta ner den. Har vi gått på grund? Nu är vi flott. Det var en sten där, ja. Prova lite back nu och så sväng höger. Sväng på det andra hållet. Prova ta ordet. Det här är jävla men inte enkelt. Sitt så. En grej som du skulle ha haft. Du ser den svänger. Den svänger markant. Titta här, Linus, vill du ha dricka här? Vill du ha någon mer? Häftigt.
Helvete vad han går tyst och fint annars. Så. Jag ska se här om jag kan. Oh, det står jätterakt och fint här. Om jag... Just det. Svänger jag vänster så går han åt höger. Det stämmer det. Alldeles säkert. Jag på konstant stängning där. Mm. Yeah.